Hej och välkomna till denna film som ska handla om ekosystem med särskilt fokus på skogen och sjön. Vi ska börja med skogen. Här nedan ser vi en fin bild på en skog, granskog. Ser det ut som kanske? Ja, det är nog. I alla fall, skogen täcker cirka 50% av Sveriges yta. Det är alltså en rätt så stor del av hela landets yta som är täckt av skog. Ekonomiskt sett så är detta en av de viktigaste naturresurserna vi besitter. Själva skogen, både barrskogen och lövskogen, har vandrat in i Sverige efter istiden. För en tid för länge sedan var nämligen hela Sveriges yta täckt av is. Men när temperaturen började stiga och isen började smälta av så började också växtligheten ta sig in. Som jag precis nämnde så finns det alltså lite olika typer av skog. Vi skiljer på barrskog och lövskog. En stor viktig faktor för vilken typ av skog vi har är vilken mark den här skogen växer på. Och i Sverige skiljer vi mellan huvudgrupperna brunjord och podsol. Brunjorden, dess karaktär är att de har en hög kalkhalt. Och på den här brunjorden så är det vanligt med lövskog. Den här höga kalkhalten som finns i jorden leder till att marken har väldigt högt pH-värde. Och det finns en dominans av lövskog. I marken finns det också gott om nedbrytare såsom bakterier och daggmaskar. Och det gör också den här typen av jord till en väldigt bra åkermark. Den andra varianten är podsol och på den så växer det barrskog. Den här typen av mark har en karaktär som är väldigt kalkfattigt. Vi har en barrik förana som bryts ner vilket leder till en surgörning. Och därför är också väldigt olämpligt för daggmaskar och bakterier. Vi har alltså en låg förekomst av nedbrytare. Och istället så ser vi de långsamt arbetande svamparna. På grund av den här sura jorden så har vi också en urlakning av mineralämnena. Och det leder också till att vi har en inte så bra åkermark. Och istället så används den här typen av mark till skogsbruk. Lite längre ner i jorden kan man på grund av den här urlakningen se att det färgas rött. En urlakning menas ju att vi har mineralämnen eller lösta joner. Som på grund av de här sura ämnena byts ut i markpartiklarna och de här mineralerna ramlar längre ner. Det vi kan se lite längre ner i den här jorden är alltså en rödfärgad jord och det är på grund av järnjoner som har på grund av den här sura nederbörden gått längre ner i jorden och samlats där nere. Och då får vi den här röda fina färgen. Genom att studera vilka typer av växter som finns på ett ställe så kan man också skapa sig en rätt så god uppfattning om jordens karaktär. De här olika typerna av växterna som då kan visa vad det skulle kunna vara för typ av kondition på marken kallar vi för en indikatorväxt. Till exempel lingon och blåbär. Finns det lingon och blåbär så indikerar det på att vi har en näringsfattig mark med lågt pH-värde. Ser vi blåstippa och orkidé så indikerar det på att vi har ett högt pH i marken och att vi har en högre halt kalk. Om vi ser hundäxling och hummelblomster så är det en indikator på att vi har näringsrik mark som är fuktig. Och hallon och nässla, då ser vi att marken har en god tillgång till kväve. Så här är lite olika typer av växter som då indikerar på vilken kondition marken är i. Det andra exemplet på ett ekosystem är sjön. Sverige har ju runt 100 000 sjöar och de täcker cirka 9% av Sveriges yta. Vattnet kommer från nederbörd och tillrinnande vatten. Och sjöns kondition kommer alltså att spegla även omgivningen. Som exempel kan vi se om vi har en åker i närheten så kommer den att gödas
eventuellt. Och den här gödningen, eller det här gödningsmedlet som man lägger på åkrarna, kommer att läcka ut vid det tillrinnande vattnet in mot sjön. Och det kommer leda till att sjön får en övergödning eller en tillskottsnäring. Alltså ser man en övergöd sjö, så indikerar det också på att det kanske finns mycket åkermark runt omkring. Vi skiljer på två olika typer av sjöar. Vi har de näringsfattiga och de näringsrika. Den näringsfattiga sjön har vi ett bildexempel här på. Den kallar vi också för en oligotrof sjö. Den har lågt pH och har oftast väldigt bra siktdjup på grund av att vi inte har så mycket plankton i sjön. Det som också skulle kunna hända hos den näringsfattiga sjön är att det blir ett väldigt brunt vatten. Och det är det på grund av humusämnen som färgar den här sjön. Man ser också att runt själva sjön så är det inte så mycket växtlighet, utan en gles växtlighet. Också på marken, eller på botten menar jag. Där finns det dy, alltså lite så här sumpigt. Och det har att göra med att de här husämnena har ramlat ner på botten och skapat den här dyen. Vanligt är också att de näringsfattiga sjöarna omkringges av barrskog. Om vi då tittar på den näringsrika sjön, även kallad eutrof sjö, så är det istället en väldigt rik förekomst av växter och plankton. Det finns lövskog eller åkermark runt omkring. Och vi ser tätt växande bladvass och rikt fågelliv. Siktdjupet är väldigt dåligt på grund av att vi har mycket plankton i sjön, så att vi kommer inte kunna se så långt ner i sjön. Och vi har också ett högre pH, cirka 7-8. Det här var alltså lite kort om två olika typer av ekosystem. Tack för att du tittade.